Vi ska förenkla det här. Jag ser att jag har två y här nere i nämnaren. Så det jag gör först är att jag förlänger här genom att multiplicera både täljare och nämnare med två. Och då får jag fem delat med två y. Subtraherat med och så får jag två parentes y plus två delat med två gånger y, alltså två y. Jag tar och sätter på gemensamt bråksträck. Då får jag 5 subtraherat med 2y plus 2. Sådär. Multiplicerar in tvåan i parentesen. Så får jag 5 minus parentes 2y plus 4 genom 2y. Ta bort parentesen, byter alla tecken eftersom vi har ett minustecken där. 5 minus 2y får vi då. Sen blir det minus 4 genom 2y. 5 minus 4 det blir 1. Så 1 minus 2y genom 2y. Så där har vi vårt svar.